Minsann! Det händer lite grann i vår omvärld, kan man säga. Det har inte gått någon förbi längre, att det är mer dramatik för varje tidsenhet som passerar. Det är väldigt omvälvande för många. Och många väljer att varken se, höra eller känna efter. Kanske snarare än man ska tänka sig. Och eh, tanken är ganska beroende av känslan. Och eh, ja, det är fredag mina vänner. Och då, då är det dags för Fredagsmys. Dagens datum till ära är den 29 i första. och eh, det utlovar en eh, månad som mänskligheten aldrig har skådat tidigare. Och det är svårt att så att säga säga exakt hur man ska hanterar det här pedagogiskt. Det är lite olika där eftersom, så att säga, om man ska kalla det för utbildningsståndpunkterna då, eller den mottaglighetsförmågan för informationen alltså. Den varierar rätt betänkligt över det befolkningsmässiga spektrat. Och eh, som alltid så är det här en lång process i delar. Man måste ta det i delar och det gäller alla och hela tiden. Och där fyller ni, som ni har förstått nu, en otroligt viktig roll, även globalt, i det här. Och inte minst av det skälet att eh, Sverige som land och eh, på grund av en viss familjs intresse, eller en finansfamiljs intressen i vart fall under de senaste 200 åren enligt Kina. Då vi har ingen anledning att säga emot det. Vi är också delar den uppfattningen att det handlar ungefär om 200 år nu som det har varit en rätt så rak linjesträckning på det här i det avseendet. Vi har alltså hamnat i en situation där hela jorden i princip börjar ställa upp sig och rikta in sig mot Sverige. Och Det kan man ju faktiskt tycka är lite sådär, faktiskt. Men, jag det är här att, vad vi gått mot, det här kommer att bli bra och det kommer att bli bra därför att vi gör det här bra. Och vi gör det på ett sätt som ingen annan gör det här. Absolut inte här i Sverige naturligtvis, men faktiskt inte på hela planeten. Men det beror alltså på att vi har ju haft ett försteg i och med att vi så, sit, så att säga sitter i den hemmamiljö vi gör. Och eh, som sagt, det är först nu man börjar komma på i USA att de här kopplingarna, olika bolag emellan, de spelar en rätt så stor roll. Och eh, ja, vi kommer att också få erfara att det här med stiftelser, det är en lite annorlunda uppsättning och med en helt annan bäring på någonting som folk faktiskt inte tror att det är. Men det är ingen slump att de återkommande åker fast för, ja, om det inte är rena bedrägerier så är det i alla fall korruptionshistorier det handlar om. Och eh, ja, Sverige är ju vad det är med sina 90-konton och så vidare så här. Det här är alltså systematiserad Stockholmsbyråkrati och ingenting annat. Sen finns det säkert människor i de här strukturerna och organisationerna som faktiskt på allvar tror på vad de gör, men kanske är lite förbannade över att 96% av pengarna går till löner. Och inte i någon ringa omfattning globalt sett kan man säga att det här är systematiserat på så vis att det här med lobbyister eller om vi tar Carnegie till exempel som får jättemycket pengar av eh, militärindustriella komplexet. Liksom, då så, så lever man på myten då att det här ja, det är en, en hacka som man fick från början och starta en stiftelse och, det talas rätt tyst om det här med att man kontinuerligt tillförs medel om man säger som så. Av någon anledning så håller man inte fram det är så högt. Men man tänker sig då att den här, det här gänget då, ja vi vet ju då att underrättelsetjänsten och så att håller, säga, det är narkotrafficking, det är liksom själva ryggraden för den. Och då kan man ju tycka att det är lite då att det här Carnegie då sitter och finansierar i princip då som det var då den svenska narkotikapolitikens fader Nils Bejerot. Han jobbar på Carnegieinstitutet under Jonas Artelius där. Det kan man ju tycka verkar lite osnyggt om vi säger som så. Men först som sist då ska jag säga som vanligt att eh, stort tack för att ni finns, att ni är de de är och att ni gör det ni gör och att ni då i det fallet, när det gäller det här, stöder oss på, med gåvor och bidrag på Swish och Patreon och att ni naturligtvis prenumererar på Youtube-kanalen och ser till att era vänner gör detsamma, sprider den här typen av information, följer Facebook-sidor och så vidare och delar, sprider information, sätter er in i olika saker, fördjupar er, till exempel genom att använda sökrutan på karlnorberg.se så hittar ni, ja, bara det nu är ni söker efter, Det är med ganska stor sannolikhet, så är det så. Ni hittar en uppsjö med artiklar i de här vanliga, enklare ämnena eller vad man ska kalla det för. Och rätt mycket i en hel del andra ämnen också, ska vi tillägga i ärlighetens namn. Och eh, det är många olika grejer som går ihop här nu. Och det handlar om det svenska rättssystemet, säger Robert O'Brien. Det är en del i det här med de här fina stiftelserna. Och ja, världens äldsta aktiebolag kommer från Sverige, det är Stora Kopparberg. Stockholmsbyråkratin är bra, bra, bra mycket äldre än vad USA är. Delaware, en gammal koloni. En av de som var med när konstitutionen grundades. Det var en svensk koloni alltså, som delstat där då. Vad fint. Och Så här har det hållit på. och eh, Man kan väl säga att den amerikanska konstitutionen, eller USA, fick sin högsta domstol, ska vi säga, samtidigt som Sverige fick det. Då. Och Sen klädde man då av kungamakten i sista, då 1809. och eh, ja Då infördes högsta domstolen fullt ut. då, då. och Kungamakten var helt maktlös. 1814-15 var det kongress i Wien. Två länder förklarades neutrala. Sverige och Schweiz. För säkerhets skull. Det var lustigt att Ja, Schweiz hade ju ingen kust helt enkelt kan vi säga. Lite sådana näbbig anmärkning i det här. Men förblev ju inte särskilt fattiga och banker har de ju haft också sådär. Så. Ja, ni hajar ungefär. Man måste alltså backa den här historien rätt så rejält och eh, det är en mycket speciell dag idag, som det alla dagar är faktiskt det nu i den här tiden och eh, ja, vi kommer ju röra oss ut och in ur landet då när det gäller för men allting är kopplat hit och det blir allt mer tydligt för omvärlden också. Och det gäller ju så att säga att få det här belyst för vår egen befolkning när det här slår in. Då gäller det att inte vara, inte veta vilken färdriktning eller marschriktning man ska ta sig helt enkelt. Det är rätt så bra. Helt säkert. Det är den stora delen alltså. Att folk ska, att folk ska liksom förstå att det är den riktningen är det som gäller. Och ja, det saknas som sagt inte exempel på det här. Det, det vet ju alla nu. Och spektaklet i USA, det är vad det är naturligtvis och eh, ja, det är en opinionsbildningstunt alltihopa när det gäller Biden-administrationen. De flesta förstår att det är helt oseriöst att tillsätta de här människorna, fruktansvärt oseriöst. Det tar en sekund efter att han har tillsatt Janet Yellen så dyker uppgifterna upp i mycket tal, ja så att säga, talararvode hon har fått från olika firmer och det är ju rätt så substantiella belopp kan man säga. Här, och man, det är svårt att säga att hon inte har agerat en smula i egen sak då. Lite lätt nyttigt bara. Men hon blev ju finansminister ändå. Och sen håller det på så här precis som det gör då på ett sant Stockholmsbyråkratiskt maner helt enkelt. Det är fantastiskt. Det har vi i internationella sammanhang har herr Josef Biden då, eller herr underlivsporslin har Ja, han blir varnad av Israel nu mot att gå med i det här ja, kärnkraftsavtalet då med Iran. Det är ju naturligtvis, så nu är han på kant där också. Han är på, blir på kant överallt. Va? Det är liksom nästan som man anar att det här finns det en bakomliggande eller underliggande tanke. Att, så att säga, arrangera det här och få de människor som sympatiserar med Joe Biden att förstå att nej, fan, det verkar ändå, lite, han verkar lite korrupt den där. Alltså. Lite smått det där med Kina är inte bra, alltså det verkar konstigt. och Den här sonen hanter vad måste ändå utgöra någon form av... Han, Joe Biden har ju ändå sagt att han tycker väldigt mycket om honom. Många gånger och Han har haft stort förtroende för honom. Sen har han ur sig. Och, och tittar man när de här filmerna på den här sonen då. Han verkar tveksam moraliskt helt enkelt. Han röker crack och han håller på med småbrudar och ja, sådär. Det verkar väl vara lite... Så det, är inte det en utpressningsrisk på en sån människa egentligen? Kanske... Det, det kan man väl nästan tänka sig. Förr eller senare kommer det i de här bredare leden kommer ju det naturligtvis att få enorma opinionsbildningseffekter. Manegen kommer ju liksom, ja, den kommer platta ut som vore en flytande vätska liksom. Det, det är bara så. Det här är en lång process alltså och, och det här har hållit på länge och vi har kommit otroligt långt och nu börjar vi alltså komma till den fasen där man så att säga ska kanalisera in de här, eller allt det här ska konvergera ihop till en punkt då. Och den här punkten kommer befinna sig någonstans geografiskt och vara några specifika intressen, eller utgöras av några specifika intressen. Och där är vi då liksom lite på gen nu då, skulle man kunna säga. Och det, ja, det blir vad det blir alltså. Och ingen har ju liksom missat de här grejerna som händer då med bankerna omkring oss och ja, problemen i det här. Och det där kan ha liksom lite olika utgångspunkt faktiskt, det behöver inte ha samma hela tiden utan det kan ju vara så att någon bank är lite mindre önskvärd ur ett internationellt perspektiv. då man tänker sig att nu om då internationella nyhetskanaler och medier då på nätet har börjar uppfatta det här med att det är nog faktiskt så att Xi Jinping och Donald Trump, de koordinerar det här på något vis alltså. Mm. Och då kan vi säga så det räcker väl, fine, det räcker att säga så. För några saker till kan vi vara helt säkra på, det är det att Xi Jinping och Vladimir Putin, de behöver ju inte, inte vara osäkra på, det håller de ju öppet bara. Att det är så. Ja, <coughs> ursäkta. Och sen kan vi säga så här, ja men då tar vi Nordkorea då till exempel. Mm. Kim Jong-Un. Ja, men här håller väl ändå med Kina lite grann. Och, men problemet med det här med Kina, det är ju de här 200 åren de pratar om. Att de har varit koloni och varit utsatta för Ostindiska kompaniernas exploatering, det fattar alla nu, det vet vi. Men hur fan får de ihop till det till 200 år? När de talar om Wallenberg. Det måste ju vara någonting som pågår ända fram idag, det säger man ju så att säga, implicit i det här. Och där har vi det. Där har vi det. Amerikanska utrikesdepartementet och justitiedepartementet trycker på Post och telestyrelsen som inte kan säga ja till Huawei. Och Kina drar konsekvenserna av det för att lyfta ur Ericsson. Mm. Men så är det så här också som vi har sagt att de här gubbarna med förstoringsglasen på den här filmen framför den här Globen. då, då Alltså Putin, Xi, Trump och Erdogan. Erdogan går med Ryssland numera. Och ja, Hur det har varit historiskt det behöver vi inte ta upp just nu, men i alla fall från den här nedskjutningen av bombkärran i Syrien. Ja, och Då är det så här att det går inte liksom att se de här perspektiven isolerat. Så. Alltså bara det där eller bara det där. Nej, här är det så här att det är sekvenserna i de, eller, ur de parallella perspektiven alltså. Ja. Och sen ska man alltså ha synergieffekter av det här hela tiden. Och då har vi sagt så här då, att man kan inte ta bort den djupa staten i Kina med mindre än att man har hanterat den djupa staten i USA tillräckligt mycket. Och Det här måste man tänka på, hur det här spelar ut så här. Och Det går inte att rensa USA helt sådär och och skita i Kina. Det går inte, det här måste liksom koordineras parallellt hela tiden också. Och vara planerat också i det här, det går inte annars. Och Vi minns hur till exempel Xi Jinping gjorde på det viset att han gjorde sig själv till befälhavare över PLA, alltså People's Liberation Army, i Kina. Och det var ju en bra grej att ha kontroll på, så det inte seglar runt 2,5 miljon soldater beväpnade med alla vapensystem som går att hitta på på jorden ungefär och, och inte gör som ja. ledningen vill helt enkelt. Det är ju rätt så tokigt. Och eh, det här måste alltså... Och han sparkar ju 300 000 människor på en gång, alltså militärer. Och, och sen har de sanerat det här, och det har ju varit något mer handgriplig saneringen än vad man kanske är van vid i västvärlden. Men å andra sidan så har man ju, så att säga, ett klimat där som är skapat av västvärlden som, ja, som man så får man skörda helt enkelt. Det är ju så, lite grann. Och eh, nu är det ju så att det är inte säkert helt enkelt att eh, där är det lika lätt med opinionsbildningen, för det kan ju sitta både hårdare och mindre hårt i förhållande till vad det gör här. Så det är inte riktigt enkelt att avgöra så att säga, vilka opinionsbildningsmässiga insatser som ger vilken effekt på den kinesiska befolkningen. Det vet vi inte sådär jättemycket om faktiskt. Men vi kan ju lätt konstatera att lite ja, döda människor och ja, Lite materiell skada så är det är liksom ingenting som... Vad gör det om 5 000 år? Liksom? Så. så förefaller det vara i alla fall. Och det här kommer vi att få se ganska dramatiska konsekvenser av inom närtid. Och hur exakt, vilket steg som tas, vad ur, ur respektive perspektiv om man ska se då, den kinesiska utvecklingen och den amerikanska utvecklingen. Parallellt. Det är inte helt givet, för det här är väldigt många parametrar som spelar roll. Det blir ju liksom en hel ja, så att säga, en geopolitisk boll av det här. Då då. Och vi, men vi vet till exempel att det är en fördel att pyssla med, så att säga, asymmetrisk strategisk planering i det här. Det vill säga, de smällar som biter bäst, det är de man inte ser kommer helt enkelt. Ja, och, och, och så blir det naturligtvis. Och därför är det då det här närmast ja, maniska undanhållandet av information av gällande kärnan i det här då. Det, det är ju liksom någonting som har varit värt att notera hela tiden. Hur man liksom aktar sig, aktar sig, aktar sig, fast ändå säger här borta att det är det här, det är det här, det är det här. Och Det ska man tänka på, den tiden går mot sitt slut nu. Och eh, Vi kommer tillbaka till det här resonemanget om vad egentligen är det stora som kommer att ske och vem som kommer göra vad i det här. Och varför man har gjort precis vad man har gjort när man har gjort det. Och man har kunnat göra det därför man har stackel påtaget nu, ordentligt. Det finns inga utvägar eller nödutgångar där man kan minska speltrycket för sig själv, som man har på sig. Det är stängt nu, helt enkelt. Och Om vi ska säga det först som sist, det kan ju finnas en fördel beroende på vad som sker till exempel i Kina i att ha en särskild styrning för Amerikas förenta stater. Och då menar jag inte att Biden-administrationen är den som ska sitta och fatta de strategiska och operativa besluten för, för amerikanskt vidkommande. Utan det är nog så att de här åtta gubbarna som har skrivit på en liten handling i förhållande till vem de är trogna eller vad de är trogna och vilka de är trogna, det vill säga konstitutionen och den amerikanska befolkningen, de kan ha en avgörande roll i den här saken. Faktiskt. Det ska vi inte bortse ifrån. Och det kan vara så att man så att säga, måste spela upp en Ja, ett opinionsbildningsstunt där också, när det gäller den här delen av det här partiet schack som går ut på att eliminera den djupa staten. Det kan mycket väl vara så. Och det kommer naturligtvis träffa till käften på en del obstruerande sympatisörer med den djupa staten i det här landet, helt säkert. Men de kommer att få annat att fundera på närmsta dygnen. Var så säkra på det. Här hemma blir vi då som liksom lite mera småttiga hela tiden då, för det har ju gått ut på det. Det är ju ett jävla navelskåderi i alla möjliga sammanhang, alltid. Det är ju en svensk paradgren helt enkelt. Vi har ju ja, folk som har doktorerat i kattens mellanfotsben och så vidare. Det är lite sådär när det här ConfTel, storsatsar i Finland och Baltikum tillsammans med Brightstar. Brightstar det är det här, ljusstjärna då egentligen, men ja, utan att göra sig lustig för det då. Men det sitter en liten momshärva i det här. Och eh, ja, att det här avslöjas det är väl som det är. Och i vanlig ordning så är det väl inte Finansinspektionen och eh, Ekobrottsmyndigheten som initierar de här utredningsförloppen. Lika lite som när det handlar om Swedbank vars dagliga drift är lite mer ifrågasatt nu för tiden. Kan man ju säga. Och eh, det här kokar alltså ihop. Och jag ska säga så här, alla ni som skriver och frågar saker och skickar länkar och så här. Jättebra, jättetack. Det är fantastiskt att ni gör det och det betyder väldigt mycket. Det är jättebra, men ni som vill ha de här romankonversationerna och ja sr hit och dit, alltså det går inte. Alltså det, är, det finns ingen tid alltså. Vi gör inte det. Och, men absolut när ni, alltså att ni skickar länkar, men gärna att ni, när ni skriver en rad sammanfattning vad det, vad det är för någonting och vad ni tycker är intressant. Och jättebra om ni kan, så att säga, i de klipp ni skickar alltså, markera in var det här intressanta kommer. Alltså, så, där, så jag inte behöver kolla en och en halv timme för att få se en minut och motsvarande. Ja, det är om det. Det är väldigt bra det här med att ni hör av er och att ni håller den här så att säga lågan levande. den är ju ingen låga längre, flamma och den är en rasande flamma nu till och med. Och eh, ja, de här big tech-gubbarna, det är ju inte särskilt troligt att Donald Trump gick in i det här lilla äventyret då. Eller att någon som så att säga stod för det här planeringen i stora drag då lät någon gå in i den här, eller i det här Säga, utvecklingsförloppet utan att ha koll på förutsättningarna. Och då blir ju att Google, Instagram, och Youtube och Facebook och de här, de blir vad de blir. Och Twitter då. Och ja, som sagt, man visste att man måste ta kontroll på dem. Det visste man hela tiden. Frågan är när man ska göra det öppet och hur öppet man ska göra det. För att inte skada den Alltså opinionsbildningsmässiga mylla som man faktiskt behöver för att driva det här vidare. Man får ju liksom inte bara liksom hälla ut asfalt där och så händer ingenting. Du måste ju få den här mer opinionen. Det är jätteviktigt och eh, när den här diskussionen har pågått och den har ju inte pågått i fem minuter precis utan det är det ingen som har missat på hela jorden. Och sen så vet vi det här med att Kina och Ryssland koordinerar det här. Och det har vi ju så att säga gått igenom rätt många gånger, inklusive idag då. då. Men när Vladimir Putin talar inför det här Davos-mötet då, då, per telelänk antar jag då. Så tycker han då att techgiganterna, techjättarna då, de har blivit mäktiga rivaler till regeringen. Och ja, han tvivlar på fördelarna med deras monopol för samhället. Har ni hört det där uttrycket, sättet att uttrycka sig förut någonstans? Jag tror ni har hört det ungefär från den här mikrofonen då, någonstans i den här omgivningen då. Alltså. Ja, och det verkar lustigt faktiskt. Och det by bygger, bygger inte på någon sån här utomjordisk konspiration med och sånt där. det är inte det som gör det. Alltså. Det beror på att det här är en nakna, enkla, faktiskt beskrivna verkligheten. Det är så. Enskilda nyttomaximeringsintressen, alltså man ska vara lätt ifrågasättande med gällande fördelarna för deras monopol, alltså på informationshantering för ett samhälle. Alltså man kan omvända om inte det ska vara så inlindat kan man ju säga man måste vara helt jävla rökt i pallet alltså. Om man inte har så kan man ju inte ha det. Vinstmaximering bygger ju fan på informationsfördel. Det är bara så. Och det måste man haja nu. Man kan inte vara fem år och tro på de här sagorna med liksom att om en där uppe tjänar jättemycket pengar så kommer det droppa ner på alla andra. Eh, nej. Om en där uppe vill tjäna jättemycket pengar kommer han till slut se till att ingen annan får några pengar om man har en tillräckligt avancerad strategisk planering och en tillräckligt bra metod alltså. Mm. Vi slutar vara bebisar nu och det är naturligtvis inte riktat till er utan det är till alla andra då som envisas med att hålla sig fast vid sina ismer och ja, vad ska man säga, de värdegrundande eller känslogrundande värderingar som har lett oss hit till dit vi är där vi är nu då. Och ja, vad ska vi säga om det? Det blir ju liksom, ja, det blir ju enkelt egentligen i alla fall att begripa pengarna. Och jag har ju faktiskt sagt då att jag tycker att, och det har jag sagt många gånger och jag står för det, att jag tycker att den här frågan med betalningsmedel, är är intellektuellt stendöd alltså. Det är samma sak där. Man kan inte ha enskilda nyttomaximeringsintressen som kontrollerar betalningsinfrastrukturen, och alltså kontosystemet och ledningarna och servrarna som bankerna har. Alltså. Man kan inte ha enskilda intressen som kontrollerar och dessutom står för skapandet av betalningsmedlet och förser det här jävla betalningsmedlet med en kostnad som till slut är större än alla andra kostnader tillsammans. Men så kan man inte ha det och det är inte skitsvårt att förstå. Och att den här kostnaden då dessutom är ovillkorligt evigt växande. Eller evigt ovillkorligt växande. Ja, det spelar ingen roll om du har nollränta, du har ränta på det förra, du har hamnat där du hamnar. Mm. Det här är inte jättesvårt helt enkelt. Och eh, om man tänker sig vidare då när man tänker de här pengarna som är det viktigaste i så många människors liv faktiskt. Hur eh, Jo, men då tänker man så här du Andreas Cervenka, han försökte ju med någon tramsig artikel igår där och han är ju en grindväktare av Guds nåde. Och ja, det har ju filmat där med honom och sånt där då, och när jag pratar med honom och så där. Det... Nej, han skriver för det och innan dess var han på SvD. Alltså man får liksom vara, ja. Om man tror att de har direktiv de publikationerna, då får man ta Andreas Cervenka för vad han är helt enkelt och ingenting annat. Och att den är känd och berömd i de sammanhangen, ja. Kan vi kan väl säga så här att från början lät ju hans artiklar i Svenska Dagbladet ganska mycket som kopior från en viss blogg, faktiskt. Och den första boken saknar inte helt anstrykningar därifrån heller, vill jag påstå. Bortsett från det, så, ja, i alla fall, när man tänker sig då att de här pengarna då, då? ja, de är ju vad de är, bankskulder, eller jag på räntebelastade skulder, utfärdade i banker i grund och botten. Men om man ska handla någonting då, då måste man ju ha en handelsplats, två parter som möts där och ett givande och tagande eller ett utbyte på något vis. Här. Och om man säger så, en, en börs, då då, det är ju liksom, som Nasdaq, Nasdaq till exempel, där alla teknikaktier finns registrerade i stort Den största sådana på jorden det är ju alltså New York-börsen, Nasdaq på New York alltså. Och sen finns ju Nasdaq då i Skandinavien och Baltikum alltså. Who could ever have guessed? Och vad kan möjligen gå fel? <laughs> ja, samma gamla vanliga lika helt enkelt. Och eh, om man då tänker sig så här då, om hur de här techföretagen då? Om de helt plötsligt inte kan handla med sina aktier någonstans. De är registrerade på Nasdaq. Och dessutom är telekominfrastrukturen här, som så att säga, administrerar, den här leder, de här affärssignalerna, eller vad ska kalla det för. Den är också kontrollerad. Och dessutom är de här jävla pengarna, kopplade till banker, som står under bankregleringar, som också är kontrollerade. Så vad egentligen kontrollerar de här företagen för någonting? Ja, vi kan ju säga så här om vi tar andra änden på det då så ser vi så här. Ja, men de måste ju fortfarande finnas i någon form av telekominfrastruktur eller rättare sagt på en, en ISP-nivå i alla fall. Det finns någon internet-provider där alltså. Där måste de ju finnas i alla fall. Ja, och Under den här då, då finns det en telekominfrastruktur med ja, ett transmissionssystem för de här signalerna. Ja, Vem fan kontrollerar det? Så frågan är ju egentligen, vad fan kontrollerar de där för någonting egentligen, i grund och botten? Ja, i alla fall ingenting som inte går att sätta stopp för jättesnabbt för den som vill och har den kontrollen och möjligheten. Det är alldeles uppenbart. Så är det. Så visst viss mån får man ju svaret på frågan varför är det så tyst då? När det gäller de här, alltså att bemöta eller belysa vad så att säga, själva kärnan i den här grejen är för någonting. Det blir visst naturligt på, på så sätt alltså. Och eh, ja, det är bara som det är och eh, nu i häromdagen då så börjar den här <kör> cirkusen med att man blankar ja och det vill säga man, man köper en aktie så, så säljer man den till högre pris och så hoppas man ska falla så behöver man bara betala tillbaka det den är värd då. Man har ju lånat den på en tid mot en avgift och så här. Och, ja, en gång i tiden så då, la jag då massor med tid på sånt här och ja, om någon undrar varför inte jag ger några investeringsråd och så där, för det här är liksom inte, ja hela skiten är riggat kort sagt. Det är som någon som var med och författade en given aktiebolagslag sa till mig en gång. Du, ser sådana här lagar, de stiftar man för sådana som jag ska tjäna pengar. Okej? Mm. Okej. Okay? <laughs> okay. Ja, vi kan väl säga så här att sedermera professorn Rolf Rundfält i finansiering, han var ett lätt byte för den människan när rundfält skulle vara sakkunnig i tingsrätten i samband med aktievärderingar. Lagstiftarens mening var så att säga vad den var i så då. Ja, det är inte lätt det här när de håller på och gör då. använder internet för att Så att säga. bredda och få alla att köpa varsin aktie ungefär. Och det här, då spårar ju det här ut då, eller ur helt enkelt. Och det har det ju gjort nu. Och man kan ju säga så här. då blir det ju väldigt svårt då med, även om man har kontrollen på handelsplatsen och linjen och allt det där. Och sen kan man ju säga så här, kan det dra upp en annan grej som jag faktiskt tänkte att kan vara värd att känna till, det var någonting som heter Flashboys. Det här handlar om algoritmhandel, Det handlar ju den här köpborden. går ju genom den här ledningen och genom den här transmissionen. Och då är det ju så här att någon kan ju lyssna av den på vägen, såklart. Ja och hinna göra en köp och en sälj. För då emellan, innan den här effektueras, så får du upp priset lite grann, men det ligger ju inom ett toleransintervall alltså. Och där, och gör man några stycken sådana här på en dag eller en månad eller ett år eller så, då blir det rätt mycket pengar om vi säger som så. Och det här har ju varit liksom systemet hela tiden, man har ju så att säga pumpat ur det här, manipulerar ju alla alltså, internräntor och så här Libor och Stibor och de här grejerna, för att så, så här, tjäna på det dessutom. Man kan inte kunna ge fan i att hålla på på det viset. Hur ja, som helst, och det här blev ju lite tunt till slut då. Alltså, folk började ju liksom... Fan, är det någonting annat än fusk med det där? Vilket det naturligtvis inte var. Och då dök Crash Boys upp. Och då riggar man upp lasrar i New York. Och kommunicera då mellan de här. För, och då sa man då det var för att man inte skulle bli utsatt för den här typen av klipper emellan. På fördelen i informationsflödet då. Så, och ja, det är frågan om vem som egentligen gjorde vad i så mått då. Det kan lika bra vara riggat från Arsenalsgatan skulle man kunna säga lite mer rakt då. Hela den teatern. Men det låter vi vara osagt i alla fall. Och det är det vanligare här, det handlar om strategisk planering. Det här är en jättegammal historia med opinionsbildningen hit och dit och svensk påbrå det går inte av för hacker Det går ja, ända bak till gamla fina Tucker Carlsson i Hollywood och då menar jag inte den Tacker Karlsson vi ser idag på Fox, utan den föregående faktiskt, som heter Oliver Karlsson och kom från Gotland och hade arbetsnamnet Tacker Karlsson för det sovjetiska kommunistiska partiet. Och ja, och vem som gjorde ryska revolutionen och så vidare. Men ända fram till idag då, där Netflix har den här senaste, vad heter det, Mission Impossible Rogue Nation då. Och ja, men det är väl en, vad ska vi kalla det för? Vi gillar ju Jensa Hultén, men man kan väl säga så här att det var lite väl saftig anstrykning på att det var engelsmännens fel där också, ungefär som det är idag. I verkligheten, man försöker, det är MI5, som har eller om det är MI6, ja, som är i farten och har gjort alla dumheter med avlyssningar och såna här grejer. Men som sagt, Boris Johnson vet hur man spelar för att vinna och han vet att det är inte något engelskt eller brittiskt telefonbolag som har funnits med i svängen där sedan 1890-talet, faktiskt. Det känner han till. Det verkar otroligt, men det är sant. En annan grej som, ja, så jag säga, ungefär på samma tema, det visar sig då att här högerfalangen då, i USA, i de här Antifas motpol då. Ja, Proud Boys då, en ledarfiguren där, Enrique Tarrio. Han har tydligen jobbat som undercover informant då, alltså informatör. Mm. Och det kan man ju tänka sig att det var kanske planerat då, det här med Proud Boys eller sådär. Ja. Och För en sak är helt säker, att bildar man en sån här organisation och vet att det finns så att säga, en antifa-grupp till exempel, då kan man vara helt säker på en sak. Och det är att när här antifa-gruppen kommer försöka infiltrera Proud Boys. Och då gäller det bara att identifiera infiltratörerna och sedan dra nytta av den och så då kanske man behöver ta en av de infiltratörerna eller två eller som inte känner till varandra då, helst. Eller o, inte alls, får inte göra helt enkelt. Och ja, sen kan man spela det här dubbelt. Det är ungefär så det går till. I verkligheten alltså, inte på film bara. På tal om Mission Impossible Rogue Nation då. Men det kan vara att tänka på när man ser den där, alltså, det här har hållit på länge, det är inga nyheter alltså. Ja, det är klart att man försöker då slingra sig ur det här så gott man kan på ett eller annat vis. Det går inte så bra helt enkelt längre. Alldeles för många människor har förstått det här. Alldeles, alldeles, alldeles för många människor har förstått det här. Och nu är det lite tjurigt för då Twitter till exempel, den här Jack Dorsey, han har då sagt att vi ska inte censurera, och, och så censurerar man ändå. Och då står det ju mellan dem, ska man ha utgivaransvar eller ska man ha plattform då, då? Och ja, det blir ju inte så bra liksom när han håller på och säger som han gör. För nu stämmer ju då sådana här, ja, offer för sextraffing, och stämmer ju Twitter i det här. Och Jack Dorsey har inte precis tagit ner några grejer Är det, det sammanhanget. Så man kan säga att nu sitter han där och då har de den här tråkiga historien med Linwood, Wood, och den här förtalsadvokaten. Det kommer med all säkerhet ställas till en hel del rättegångar som kommer att få helt extrema konsekvenser ur de här perspektiven nu, inom kort. och Det här sker alltså parallellt med det här med Kina och USA och så vidare. och Man kan väl säga så här som vi sa att man får nog tänka sig för två gånger när man säger det måste hända något nu. Var försiktiga med vad ni önskar er, för det är så här. Att den allmänna opinionen är vad som avgör utvecklingsförloppet. Och jag kan vara helt säkra på att det stök som skulle kunna uppstå på grund av att inte stegen tas tillräckligt noga beräknat växelvis i den här utvecklingen. Det kan ställa till mer än vad de flesta kan föreställa sig. Det kan jag garantera. Och är det så att det tar en, två, tre, fyra eller åtta veckor att hantera den större geopolitiska utvecklingen och därför får man bromsa utvecklingen till exempel i USA. Man får låta det vara militärt under en period. Ja, men då är det så. Men vi kan vara helt säkra på att, att man behöver bromsa. Det beror inte på att alla har varit lika rappa överallt. Och har man börjat gapa om de här grejerna på det sättet, nu måste det hända något, nu måste det hända något. Då ska man säga, kan man nog med fördel tänka sig så här, att då börjar man i alla fall utgöra en risk för sig själv och sitt eget välbefinnande. I och med det. Så länge man lyckas behålla lugnet, ja, så länge är det bra. Men sen är det inte lika bra längre. Sen är det sämre. Helt säkert, så är det på så. Vis. Det kommer också att spela en ja, ganska så stor roll. Alltså 8,1 miljoner fick alltså, Janet gäller från en hedgefond. Det tycker jag var liksom lite mycket. Men hur viktiga ord kan man säga liksom? Ja, men i alla fall då. Det är, så där. Det är tråkigt som fan. Och konstatera att många då fortfarande tycker att det viktigaste är deras personliga ekonomi. Och då kan man säga så här, ju, ju längre tid som människor håller fast vid den idén då, desto längre tid kommer den gemensamma ekonomin vara dålig i samhället. Och aktiviteten vara låg. Mm. Vilket implicit för med sig att den egna ekonomin blir, vadå? Ja men liksom, kom igen nu här. Det är bara som det är och eh, ja, det är tråkigt som eh, fan, helt enkelt. Och Det är mycket som händer naturligtvis. som Det är ju bra allting på det viset, men man, får, man blir ju lite, ja, lätt echocferad skulle man kunna säga. Har lite varm i hårbotten ibland alltså. Det får man ju säga. Det är tråkigt eh, det här. Att... Eh, Vladimir Putin lägger sig i det här och just i de här dagarna kan vi väl säga att... Eh, ja... man eh, De här mediejättarna de har väl då kanske gått lite för långt och sådär. Och, och man kan väl nästan säga så här att men, fan borde de inte ha fattat liksom att en, någon annan fattar. Det är ju det där liksom med hur lång strategisk, planeringshåll, hur djup strategisk planeringshåll och sånt har man då? Har man en som räcker till nästippen, då tror man ju att det är allt som finns i världen då. Bortanför näsan finns ingenting. Och det är ju det här spelet hela tiden. Den som har den längsta strategiska planeringen, som fortfarande har bäring på verkligheten, alltså, kommer alltså att vinna det här hela tiden. Och det, går inte, det finns inte ens någon utrymme för diskussion i den delen, utan det bara är så, kort sagt. Det här när Ryssland ger sig på de här som inte liksom är inblandade i den här matchen. Speciellt den amerikanska matchen som är den som lyser på himlen. Ja då måste man nästan ana någonstans att man har ju han och, och Vladimir, Put eller Vladimir Putin och, och Donald Trump. Då har ju de någon form. Och ni märker att vi pratar inte om underlivsporslin i de här termerna. För det är ingen idé alltså. Han får koncentrera sig på sina familjeangelägenheter, kort sagt vad det lider. Och, men när i alla fall de här två presidenterna, före detta presidenten och presidenten, då signalerar samma problemformulering. Då måste man ändå tänka sig, men är fan är det inte rimligt då att de... Kom de på det nu när han har avgått, liksom? att det här kunde de ju för fan ha enats om och fått stil på det här redan innan. Men hur fan kom det sig? Om det här är ett upplevt problem för Ryssland, inrikespolitiskt. Samma bolag är ett upplevt inrikespolitiskt problem i USA. Vad Xi Jinping anser om det här, det behöver vi inte ta upp. Men det är inte skitlångt därifrån, om vi säger som så. Helt säkert. Ja, och varför har de inte hanterat det här? Nej, de har inte det. Ja, vad beror det på då? Ja, det är för att det sitter på något konstigt sätt så man kommer inte åt det så enkelt. Och var kan det sitta då möjligtvis någonstans? Jo, som allting annat. Man kan bara påverka sig själv. Man sitter oftast med felet själv alltså. Och det är ju så här, det sitter ju på insidan. I Ryssland, i Kina, i USA. Och det är inte på något annat vis. Och Det måste man faktiskt börja tänka på och förstå i en större utsträckning i det här landet. Och ja, som sagt, kontrollera telekom telekommunikationen och handelsplatsen för -aktier då, Nasdaq då. Ja, men då blir ju den finansiella sektorn vad den blir helt plötsligt. Och börjar man... Spelkar ner det sådär, men vad är det egentligen som någon annan kontrollerar nu då, någonstans? Ja, då förstår man också att det här är liksom ett problem att hantera, även om man råkar vara de tre mest muskulösa länderna på planeten. Det är inte någon liten historia att ge sig på och den sitter djupt i de egna leden dessutom. Det är ju sådär jättebra alltså. Och eh, ja, i USA så målar man vidare då på den här tavlan med, i ljuset av verkligheten. Och då konstaterar vi då att James Comey och Andrew McCabe är ju två ganska så kända underrättelsetjänstfigurer då i FBI, eller inom FBI var de i alla fall. Och eh, ja, de har bidragit till att eh, deras fruar har bidragit till att finansiera det här valfusket med poströster. Det kan man ju tycka är lite speciellt och finns nog säkert en och annan demokrat som... Och det är ju också lite av den här poängen att man måste ju så att säga ta korten i tid även i den, eller ur det perspektivet. att Ja men okej okay då, då kanske någon tycker att det var inte roligt det här med Peter Strock, att han vänstra med Lisa Page där då och så vidare. Så kommer det fram mer, och då blir det bli mer, fan, det är inte klokt att åker hon fast nu igen, Ingenting är missnöjt ingenting. är större inuti människor än vad de ger sken av då. Och sen, börjar man, och sen matar det på, det blir högre och högre valörer på korten och, och nu är vi framme vid att FBI-direktören och ställelsen där, då, då Andrew McCabe, ja... De har faktiskt bidragit, deras fruar, alltså bidragit till det här postrustningsfusket. Ja, men då bör man komma på den nivån att då får man vara riktigt inbiten, djupa staten, demokrat, amerikansk modell, för att fortfarande hålla fast vid det här spektaklet. Det är bara så. Och det är ju liksom, ja, jag vet inte. Okay, de kan vara envisa säkert, det tror jag, men förr eller senare kommer de få ge sig. Det är bara så också. Det blir liksom inget kvar. Det är jättespeciellt. Och här i Norden och Skandinavien har vi då en rad olika småfrågor som hela tiden tycks gno och fri ja, ge friktion mellan så här. Fisk till exempel. Danmark, Norge har väl varit en följetong också och har ju alltid varit en stor medial historia. Sådär. Och... Mm. Det där är någonting som vi ska fundera på. Sen ska vi faktiskt återigen slå ett slag för det här med norrmän och danskar. Både män och kvinnor alltså. Det här med Skandinavien och kanske till och med Island, ungefär som ett nordiskt mästerskap. Liksom. Fast det kanske ska vara någon form av nordiskt samarbete i det här. För att så att säga nå en större självförsörjningsgrad, vad vet jag. Det är väl inte någonting som vi ska förkasta just nu. Och man kan väl säga så här att när väl då cancern är borta så kommer vi få bringa an helt andra perspektiv för att kunna se verkligheten utan förvrängning. Det är bara så. Det är lång tid här också. Och det är lång tid i Skandinavien. Så är det bara. Det är ingen slump att det ser ut som det gör. Och som sagt, hela medievärlden är full av det här med Reddit och som ökar aktiekursen på bolag med flera hundra procent på en dag. Och Det här är ju... Ja, eller som någon analytiker i någon antiintellektuell svensk upplaga uttryckte saken. Det här gör ju att folk starkt kommer ifrågasätta börsens förmåga att värdera. Ja, det kan man ju säga. Men nu är det ju inte värdering det handlar om. Det är inte värde det handlar om. Det handlar om pris så styrs av utbudet. Värdet styrs inte. Värdet är något annat. Värde och pris är inte samma sak. Det är två olika saker. Och de här språkliga distinktionerna, återigen var försiktiga med orden i den meningen att tänk på vad de egentligen innebär och kan innebära för någonting. Den värdeladdningsmässiga innebörden helt enkelt. Så jag och gjorde det krångligare helt plötsligt. Ja, ja, men ändå då. Det kan vara bra att vara lite molerisk mellan varver, varje, varven också. Så är det ju. Det är, börsen darrar, här är aktierna du ska sälja nu. Står en rubrik, men ovanför den står det så här. Fortsatt strul för Swedbank, störningar i värdepappershandeln. Ja, nu är det kommit det är, till det är en intressant punkt så här den här fredagen. Det är idag alltså. Och det är väl inte uteslutet att eh, det blir bank holiday Vi har ju sagt det här att det ligger ju nu i, de här i den här tiden. Visserligen så trodde väl vi att, eller var det den här helgen vi trodde? Det var väl förra åren här va? Så var det. Och var förra helgen eller den här då. Och Den här ser väl ut att kunna bli lite livad. Helt enkelt, för nu har vi visst swish nere också. Och... Eh, nu hoppas vi att det kommer igång igen, såklart. <laughs> ja, ja, men i alla fall, fortsatt strul för swedbank störningar i värdepappershandeln. Och det är nog så att swedbank strul är, ja, vad ska vi säga, av institutionaliserad modell. Så, kan vi tänka oss. Mm. Det måste komma någonstans också. Det här går inte. Och samtidigt så kan man inte bara... Man kan inte släppa 100% frihet till folk. Ja, folk fattar ju inte det Vad är 100% frihet? Ja, det är en sekunds fred. Sen har man något annat. Alltså alla är inte snälla fortfarande. Det är inte så att alla blir... Ja, nu får ni all frihet och sen är, finns det inga mera så säga, regler i samhället. Alla utvecklas inte till fantastiska människor på en sekund. Jag menar, det är inte så. Det finns en hel del människor med rätt mycket villfarelser gällande sig själv och andra. Och vad som är bra och dåligt. Och Det ska man ha en viss respekt för. För att människor måste få tro, tycka och tänka precis vad de vill. Annars kommer vi inte utvecklas. så liksom, Det är lika hål i huvudet att säga liksom att är, vi ska ha 100% frihet rakt. och kommer allting bli Det är inget smartare. Alltså. Då är man helt lost. Och eh, vi tror väl i någon mån att det kommer att ge sig själv det här nu. I den delen i alla fall. Covidjettin är ju naturligtvis fantastiskt. Den är lika intellektuellt död som diskussionen om betalningsmedlet och det är som jag inte tog upp nyss, men jag borde ha tagit upp det här med, ja, det här med att reformera pengarna. Det är ju helt självklart att det där måste alltså vara någonting som är till för att underlätta arbetsdelning som främsta syfte. Och det måste alltid vara så. Och det kan inte låtas vara Värdelagring. Helst inte alls alltså naturligtvis. Därför att det här syftet kommer naturligtvis att växa med tiden då. Värdelagringssyftet och handels... eller ja, arbetsdelningssyftet och handel då, då. Ja, det kommer att minska. Så det finns liksom en så att säga, inneboende utvecklingskraft i det där också, ett utvecklingsmoment. Alltså, så det, det är inte bara den mekaniska delen, att räntan för med sig tillväxtkrav det här. Utan det är ju liksom människor som sparar, alltså som sparar, sparar, sparar. sparar. Det där med att vi blev samlare, liksom det var eller kanske inte någon jävla höjdare på det viset. Alltså. Och det, så det sitter lite djupt på det viset i alla fall. Hur som helst, den här covidiotin då. Och som sagt, jag måste ta det också, det här med Alltså den här monetära analysen på det viset, den är ju, saknar ju liksom värde utan ett sammanhang. Och sammanhangen är då liksom det geopolitiska analysperspektivet då. Det är ju så man måste, och har man inte de två då, och sen så kan man ju säga sådär att, ja men de spelar det i alla fall ingen roll om man inte har det här själsliga då, det ser det här med, ja, värde och så vidare och så synen på sig själv i förhållande till det, vad är nog egentligen värt någonting? Alltså har man inte de tre sakerna, så man kan inte identifiera en punkt utan att ha liksom, alltså axlar en, två och tre. Det går inte. Och, och det här behöver man inte vara så jävla smart för att fatta, det borde liksom alla kunna läsa på, ja, man får väl sitta och titta på den här filmen några gånger då, så kanske det går in då. Sådär, hur som helst, det är... Inte mycket kvar att diskutera i den delen. Det är ju mer att det handlar ju om att folk ska förstå att det här var inte så bra. Det spelar ingen roll sen vad jag har tyckt eller inte. Det är bara som det är det här alltså. Men jag vill ha att det ska vara värdelagring. Ja, ja men fint liksom. Då, då står vi där vi står. Ja, och då kommer det bli som det blir ur det perspektivet. Och det går inte att göra någonting åt. Det är liksom inget annat. Men då får vi andra som fattar det, vi får ju vänta på att du ska fatta och så får vi väl dö då eller något sånt. Ja. Eller motsvarande då. Jaha, och det är ungefär samma sak med det här covid -yotin. och den är under nedmontering grovt alltså opinionsbildningsmässigt. Och egentligen som vi sa från början då så, så är det ju inte den virologiska aspekten på den, den kan vi väl skita i så länge alltså. Och det kan vi nog skita i överhuvudtaget som det ser ut också. Men som sagt, det är ingen idé att hålla på och lägga tid på den delen överhuvudtaget. Det är ju inte där skon klämmer så att säga. Skon klämmer på ja, den valutafinansiella foten, så att säga. Då. Myntfoten. Mm. Det är samma igen här alltså. Det är liksom inte... Det var där det här skulle liksom... Och sen naturligtvis så blev det ju så att det här skulle användas för det. Man upptäckte från svensk sida som de fåtal svenskar som ställer till inre angelägenhetstråkigheter i Kina. Då upptäckte man att man var upptäckta helt enkelt sådär. Man gjorde helt om i det här och ville inte alls stänga ner och få någon skuld för att ha krossat världsekonomin och sådana här grejer. Ja, och Sverige gjorde tvärtom då. Man visste att nu får vi skulden för världsekonomin också. Mm. <laughs> Men den gubben gick inte. Och eh, ja, det kommer ju bli vad det blir, kan vi säga. För ingen kan ju missa det här med gensaxar och eh, ja, var de här finansieras ifrån. Och trallala liksom. med universitet och Knut och Alice Wallberg stiftelse och sådär. Två vaccindoser, tio personer insjuknade i Trots två vaccindoser, tio personer insjuknade i covid-19 på ett vård och omsorgsboende i Göteborg. Anmärkningsvärt, säger forskare. Okej. Okay. Ja, ja, men eh, som sagt, det där vaccinet det hjälper inte för, för dem som är i riskgruppen. De blir sjuka ändå. Och det är dessutom på så vis att den, det vaccin, vaccin minskar inte spridningen av det här, vad vi nu ska kalla det för virus eller så där, vad det nu är för någonting. Mm, ja, det är ju lite tråkigt kanske. <hör> På temat tråkigt så finns det ju en gammal känd historia när det gäller Wärtsilä. Det är far, för, eller så, fartygsdieslar i alla fall till stora delar och eh, det där har väl inte gått så där jävla klanderfritt hela vägen kan man säga. Ja, Det har varit uter där i sån omfattning och så länge så att det är ju helt otroligt att det fortfarande inte har blivit någon så att säga åtgärder från samhället i det här. Men å andra sidan så gäller det ju, som man säger i Baltikum, att det gäller att kontrollera rättssystemet också. Det har man ju för övrigt uttryckt sig göra här i Sverige också. Och, och även visat ganska stora prov på det till och från också. Det, det ska man inte säga någonting om. Men när det gäller Wärtsilä så var det väl så, där man med då muta då ifrån, ni är den här vd man tror jag, eller man har finanschef, kommer jag inte ihåg. Men eh, när det gällde då Gotlandsfärjornas motorer där, det har varit så, så tråkigt och så vidare. Som en, där gjorde man väl någon form av överenskommelse eller motsvarande, jag vet inte faktiskt. Men han tog i alla fall liv av sig i häktet då. Och sen, ja, så blev det ju ingenting då naturligtvis. Allting läggas ner, helt påpassligt sådär. Fantastiskt. Och nu, men nu är det dags igen då i Finland. Eller huvudtaget faktiskt sådär att eh, på börsen i Helsingfors så rasar Wärtsilä jättemycket. Mm. Det är samtidigt som allt det här andra händer alltså. Men det är inte koordinerat, det är inte planerat, det är ingen som känner varandra. Fast den här gången så är det inte de gamla vanliga usual suspects. Alltså, som vi har pratat om på en föreläsning där och pekat på. Och sagt att det här är liksom ett litet klust, det sitter ihop. Och, ja, men de känner ju inte varandra. Liksom. Det fanns ingen planering. Ja, men så. Det där är någonting som har smittat av sig här och var i världen. Det här just då, de känner inte varandra och det blir en slump de här tråkiga sarkasmerna. Det är lite kul att se faktiskt på andra sidor. Faktiskt. Och ja, det är oroande med utvecklingen för Ericsson och speciellt med de här trevliga blankningarna alltså. När no, man kan manipulera upp och ner kursen på Nokia Ericsson, varför, Ja, varför, varför väljer de just dem liksom? De här allmänna som går in en och en. Och då tänker vi så här, fan, vad fan? Vad, vad har Riksbanken och Fed för något gemensamt? Gjorde man någon jävla rådgivningsfirma inne där som handlade loss lite och har sig? Vad heter den då? Blackrock ja. Ja just det. Du den där Blackrock. Var inte det var inte någon lirare från Blackrock som blev någonting i... Biden-administrationen nu förresten sådär också. Ja, men hur var det där egentligen? Ja, ja, det får vi väl... Får ni utröna helt enkelt. Och ja, som sagt, det är jättetråkigt det här med Ericsson och Nokia för den djupa staten. Det är alldeles, alldeles säkert. Och det är någon som styr och drar i det här. Som sagt, Andreas Cervenka, han tar sig an Infla inflationen är redan här och det med besked. Jag vet inte jag, vad jag ska säga om honom längre. Jag har sagt så mycket om honom genom åren. Så det, och skickat så mycket mail till honom och fått så mycket svar också. Så det är helt otroligt. Vilken trist. Ja, Jag skriver i alla fall att jag tycker i alla fall att Sveriges värsta grindvakt i finansiella sammanhang tycker jag det är. Och ja enfaldiga bortförklaringar hit och dit. Och, men i den här gången avslutar ni i och för sig då att det är nog ingen lyckad att höja räntan. Nej, nej, men vi har väl sagt det kanske i några decennier att om nu problemet i hela ekonomin, eller ekonomin som helhet är en för hög ackumulerad, att det är en för hög räntekostnad, en för hög ackumulerad räntekostnad alltså totalt sett, ja, då är det förmodligen inte räntehöjningar det som kommer få mest gynnsam effekt på det ekonomiska klimatet? Förmodligen inte. Det låter mer som att det är mer av problemet, helt enkelt. Och mer av problemet är ju möjligen lösningen om man vill rasera systemet. Men det är väl inte riktigt trovärdigt att de tänker i de termerna. För då hade de kunnat göra det för länge sedan. Då. Och på tal om corona då, så blir det naturligtvis det är bottennivå på intellektuell standard där alltså. Men det är ju som sagt det här med monetärmekaniken. Det är också intellektuellt dött. Det är bara vad det är. Det är bara att plocka ner sig till botten så man förstår det och sen är det bara som det är. Det är inte vad man tycker sen alltså. Det handlar inte om det. Och för att ge det här en riktigt fin inramning då kan man säga så här. På onsdag plockar Folkhälsomyndigheten, alltså i onsdags, alltså. på plocka onsdag plockar folk hälsomyndigheten bort den regionala statistiken över antalet vaccinationer och hänvisade till kvalitetsproblem i statistiken. Ja, Så vitt jag känner till så ligger SCB fortfarande i makthuset där, Karlavägen 100 då, eller ja, garnisonen. ja, Men här kommer det alltså. Då kommer det här. Vi pratar alltså om vaccinationer här och covid och intellektuellt dött. Ja, då kommer det. Vi är verkligen på bottennivå. Det är anmärkningsvärt med tanke på att det är något som Sverige kan. Då är det statistik och data, säger en upprörd. Annika vinst. Men är inte det hon, den där bankkärringen som inte på ett pedagogiskt sätt kan förklara hur pengar skapas? Eller tycker att det blir pinsamt om hon gör det? Ja, det är hon. Varför kom hon in i det här? Hur kommer de... Ja, men i alla fall. Ni ser ju, det är lite lustigt det här. Det sitter ju faktiskt ihop även så. De vill inte det, men det blir så ändå. De har samma jävla koryféer som ska sådär galar. Ja, så de får gala lite om allt möjligt och till slut blir det helt galet istället. Det är vad det här landar i hela tiden. Så hon är en evig intellektuell förlust. Men hon håller i alla fall på att uppnå sitt nominella värde genom sin mediala frånfälle. Hon är snart helt ute ur det här och sen slipper vi se henne, tack och lov. Det är ju trevligt. Och eh, någon som har mycket att säga nu, det är ju Linwood Wood och det finns en ganska kul, ja, jag brukar ju säga det så här, men vi får ju se hur uppkäftiga de är när de står framför. Liksom. säger det där, får höra de här argumenten. Och så, så. Jag kommer ju med argument också, så kan vi ta den diskussionen öga mot öga. Liksom. Och det är liksom inte alltid så där jävla hundra. Liksom. Och det gör han bra, Linn Han säger alltså, ja, i ansiktet på folk, så har man uppfattar saker och han ser till att inte säga mer än vad han har utrymme för inom lagrummen så att säga. Och han är som sagt förtalsadvokat. Så han, det är, väl, är det någonting han är bra på här i världen så han är han ju i USAs genom tiderna främsta så, sådana också. Hur som helst, det, fanns det, en, eller det finns en radiointervju där och med en tant från ett universitet där Linwood Wood har gått en gång i tiden. Och där har de sådana här övningsrättssalar då där de, studenterna då håller på att öva rättegångar och så vidare i olika roller då och en av de här är uppkallad efter honom efter det han har gett ett bidrag till det här universitetet på en miljon dollar eller vad det nu var. Och eh, nu är ju han lite klok då eftersom han då håller på med det, här, det juridiska efterspelet kring och vid Donald Trumps presidentskap. Det är så att då tänker det här universitetet då att de ska nog helst ta bort hans namn på det, här. Och det är inga problem, säger han. Det är bara att det och ge tillbaka pengarna. Så det, är liksom, det är ingen idé att hålla på med processer i det här. Det är bara löjligt. Liksom. Ja, men det är ju som vanligt då. Alltså. Mm. Och, och då kan man ju säga så här. Om, om man hade varit lite smart opinionsbildningsstrateg på det där universitetet då vore de där pengarna på hans konto redan nu. Va? Och sen var det färdigpratat om det där. Därför att ju mer de pratar nu, desto mer anslagskraft ger de ju honom. Så den här tantan satt alltså i en intervju igår med två färgade killar i 30 35 års ålder, kanske 40, kanske jag vet inte, mellan 30 och 40 i alla fall. Och, och det, det var ju liksom lite streetwise-gubbar och sådär. Ja, hon satt där och hon pratade först med Linn Woody, ja, ganska... Bra ordalag och sen övergick det då till det som man kunde förväntas då med att han blev galen och hej och liksom så här. Och, så. och det är ett obetalbart ögonblick faktiskt i mediala sammanhang, tycker jag det var, när det visar sig att Lindwood är med i den här lilla telefonkonferensen. <laughs> och lägger sig i det här då. Fantastiskt helt enkelt. Eh, och direkt räckte ju alltså, då kan man säga, då var hon inte så uppkäftig här plötsligt. Och, eh, Ja, och han var väldigt, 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 lugn och väldigt, väldigt, väldigt saklig i det där. Så, så svag är den djupa staten när det kommer till det här. Det är liksom ingen, det är ingen som kommer stå upp och kriga till vägs ände för någon annan i de där sammanhangen. Det är egennyttiga jävla grisar, är vad det är. Rakt av. De har aldrig gjort en enda sak för, av ideella skäl. Någonsin ens. Det finns inte. Och ja, I Sverige har vi ju då driftstörningarna och de jobbar med högsta prioritet för att lösa de här och det blir krångel och hit och dit och, och de kan inte svara och vet inte när det här ska återuppstå och komma att fungera. Det är ju som det är. Det är nog en indikation det här faktiskt och bankerna tar inte betalningarna i, Ja, så att säga, om man får en återbetalning på en räkning om man betalar för mycket, till exempel kan man få den på Giroblankett. Och Då löser de inte dem åt varandra längre. I alla fall inte i alla fall. Helt säkert tror jag det är så. Det är väl... Ja, EU måste ju tänka på sitt och sin existens. Och De kommer ju naturligtvis, även om då det är ett CIA-projekt i EU och det här CIA-projektet är matat och skapat från Arsenalsgatan så är det fortfarande så att det är ingenting som skapar någon lojalitet hos EU. Då då. De begriper ju inte det för det första, med all säkerhet är det inte många där som förstår hur det här sitter uppe i botten. Så de kommer ju direkt tänka på sitt. Det vill säga det innebär ju att EU då beordrar en räd mot AstraZenecas vaccinfabrik i Belgien angående det här att de inte kan leverera. Det där att de inte kan leverera, det är naturligtvis också en sån grej. Det är tesagt så helt enkelt. Mm. Och nu kommer EU som en konsekvens av det. Det är precis som när amerikanerna skapar momentet för kineserna att ge sig på Sverige. Det är samma modus operandi igen alltså. Man kan med fördel ta till sig det här tankesättet, så ser man det på en tusendel sekund när man ser det. Det är inte alls dumt faktiskt. Och ja, det blir bara som det blir i det fallet. Det spelar ingen roll vad EU-personalen tycker och tänker i övrigt. De ser till sig själva närmast. Helt enkelt. Och vi kallade ju den här, det här är ju liksom en med alltså just de här sättet att tänka på, det är någonting som faktiskt är ganska viktigt och... Eh, till, för, för, och varför? Jo, därför att det, det är ju lätt hänt alltså när man blir pressad tillräckligt mycket längst ut. Och har man inte varit särskilt mycket pressad under livet på det viset, ja, då blir det jävligt stora effekter på små insatser alltså. Då, då blir man ett lätt offer alltså. Oj, oj, oj vad hemskt det här var. Skitnödigt liksom. I USA så Maricopa County där, de ja, genomför en forensisk undersökning av maskinerna. Det finns inte en möjlighet att det blir något annat, att det kommer att drabba den det bör drabba det där. I ljuset av verkligheten. Det är inte ens nära. Man gör ju inte sådär om man inte har fog för det helt enkelt. Man, det är svårt att tänka sig att man då kapar den där, det där initiativet så att säga, för att visa att det inte är någonting. Och det, ja. Man kan ju å andra sidan säga så här att om man släpper till den delen så ser man till att ha det själv först och ser till att de kommer fram till samma sak. Så man inte får råka på det som är den själv, men det är klart. Här hemma är tystnaden kring Fredrik Reinfeldts affärer med den kinesiska staten. Passande nog, det är inte bara Joe Biden, alltså det är Fredrik Reinfeldt också. Visar hur sårbart Sverige är då alltså. Jaha, och varför är vi då tysta om Reinfeldts affärer? Ja, det kan man ju fråga sig. Familjen Reinfeldt är ju inte kanske känd som någon moralisk mönsterfamilj. Åtminstone inte vad det anbelangar Filippa. Och uppenbarligen inte så heller gällande den före detta statsminister Ritsingsten med manen fladdrande i vinden. Det är ju som det är och det kommer ju nu naturligtvis och det är ju, ja, tråkig historia. Och eh, det är väl eh, ganska så typiskt att just nu när det är så här allra sämst, då kommer John Durham in i bilden nämligen, i USA. Och det är ju en tråkig historia för ingen vet ju riktigt vad han håller på med. Men <hämmer> vad han utrett? Han sätter ett anslag nu att eh, den här eh, juristen då, Kline Smith, som förfalskade FISA-dokumentationen och lade till ett inte i det här när det gällde då Carter Page, att de svarade då från FBI sida då, att eh, eller från CIA sida, att eh, Carter Page var en Tillgång då, alltså. En, en samarbetspartner, kan vi säga. Och då var den här, ja, då, jurist, han är jurist alltså. Det är en sån kille som kan de här paragraferna till hans liv liksom. Ja. Och när Kleinsmith då, han lade till ett inte där. Emellan han, han är, blev, han är inte en tillgång sådär. Det var ju liksom lite B, kan man säga. Ja, och när en sån kille då som ska så att säga regel ha regelefterlevnaden för så, så kvalificerade eller så kvalificerad myndighetsutövning, ska vi säga så här. Det är ju liksom inte någon... Han är ju längst ner i de historiska ja, så att säga, lagstiftarens mening och förarbetena. Han är ju längst ner där och rotar på dagarna. alltså. Det är ju en sån liksom. Han sitter inte på sluttampen och säger dit ett inte. Förfall, alltså nej. Och det kan man säga, när, när det är så att han ändå har gjort det och erkänner det. Ja, men då är det ju så. Och då kan man säga så då är det rätt illa ställt med systemet. Och det ska man vara jävligt aktsam på i det här läget alltså. För då säger man då att du ska sex månaders svängelse på det där. för det där då. Mm, det där jävla intet. Ja. Då kan man säga så här, då, då kan ju andra straffpåföljder för något, eh, inte fullt så ringa brott i alla fall, ja, de kan bli inte obetydligt högre då, då. Kan man ju tänka sig. Det är ju så att säga en markör för hur har vi tänkt oss det här framgent? Ska det här svida ordentligt eller inte? Ja, det verkar så alltså. Sex månader för att sätta det inte på ett papper. Ja, det är ju som det är. Och det vet man ganska så säkert från flera håll att den här privata säga, fångvårdskulturen man har, eller fångvårdsindustrin, den sätter ju så att säga förlängningarna på straffet själv. Det gör man ju förvisso här i Sverige också numera. Hit och dit lite grann hur som helst. Det ju, ingår ju faktiskt i de, bland de svenska rättsvårdande myndigheterna och därför är det naturligtvis kukat ur fullkomligt där också. Då. Och eh, det är ju här har hållit på länge och eh, jätte, jättelänge. Glenn Beck är ju en sån bra gubbe som man kan titta på och skratta lite åt, även om han låter väldigt lik det här med, det sitter ihop liksom, det konvergerar och de kände inte varandra. Det här var säkert inte planerat och så. Ja, sådär. Men, men det är modellen helt enkelt. Det gäller, ja, så att säga, ur ett internationellt perspektiv att det är ungefär som, det är lättast att få gehör. På det viset. Faktiskt. Och eh, ja, det är så att de här sitter ihop i kluster. Det är det Militärindustrikomplexet, komplexet. Det är det Militärindustrikomplexet komplexet och underrättelsetjänsterna. Underrättelsetjänstkollektivet som alla utrikesdepartement är beroende av. Underrättelsetjänstkollektivet är narkotiskt beroende av telekominfrastrukturell kontroll i de här sammanhangen och eh, jag tror inte vi behöver utveckla det en gång till. Det är värt att titta på och många borde faktiskt... Eh, ja, kliva ett steg framåt nu. Det är långt gånget faktiskt. Det är så att Donald Trump, han går ut öppet och säger att han ja, förespråkar att Republikanerna då ska göra en insats för att ta tillbaka kammarna i, under 2022. alltså. Och ja, det där är ju lite intressant. Så mycket helt klart att det måste ju rensas i båda så alltså både demokrater och republikaner. Och frågan är som sagt ska, vad man ska ha partier för. Det måste vara så att vi måste ha individer istället för partier. Och de här individerna måste vara, så att säga, brinna för sakfrågor. Och ju fler desto bättre. Helt enkelt. För att ha vid på perspektiven och kunna få ett sammanhang där respektive perspektiv har en större betydelse. Så, Och det ska man inte glömma bort att det här med partier är till för partisering och ingenting annat. Det har inte att göra med vad folket vill eller inte vill. Det har med partisering att göra och filtrera bort oönskade individers åsikter. Det är vad det gör. Och det kanske Donald Trump har räknat ut. Vi kan faktiskt tänka oss att han kan det. Det är inte svårare än så. Och ja, det är som sagt, det är mycket problem nu när pengarna börjar bli luftiga och fina här. Och det konstateras att nu kan Ja, gemene man helt enkelt hålla på och, och trycka på i olika riktningar. Och det är lite sådär. Det har inte hänt förut. Men som sagt det här har funnits så länge som helst. Man i försvenskt vidkommande så har man ju så att säga använt de institutionella, institutionella placerarna då så att säga. Alltså olika sådana här som alltså, ja, Kaupthing eller eh, Servisen eller eller Nordiska fondkommissionen. Vad man nu vill och så har man ju samverkat dem eller så se till att de här har samverkat över gränser då så att säga. över bolagen. Så det, och sen i och för sig då så och det här, måste, det här är ju komplicerat därför att alla sådana här ja, fondkommissionsfirmer de är avlyssnade hela tiden då. och Ja, men, men så att säga, avlyssning är ju vad den är då. så beror på vem som kontrollerar avlyssningen. Så här, och är det Finansinspektionen som kontrollerar den, då kan man ju se på antalet fällande domar att de sitter liksom kanske inte på hugget på jobbet alla dagar. Liksom. Det är bara varannan dag. Och ja, så kommer vi då fram till de här riktigt stora grejerna och där kommer vi in på det här. Ja. Vi skriver så här och vi kan alltså utgå från Ryssland och en del att bidra med avseende hur svenska ikoner kommer att behandlas. Vi har ju i Sverige då, eller speciellt den djupa staten har ju gjort sig lustig över ryska ikoner. Men svinhugg går igen. Nu kommer svenska ikoner att få sitt av sleven. Och det kan vi lätt konstatera att eh, Olof Palme ser, det ser lite hängigt ut för hans vidkommande med den glorien, Den börjar hänga på sniskan big time. Och eh, sen kan vi väl säga så här hej då Kinas kommunistiska parti också i anledning av det. Därför att eh, den här, ja, Kinas kommunistiska parti, då drar vi oss till minnet då att, eh, vi, ja, vi går lite bakåt kan vi konstatera att det här är AXE-växlarna kom in i Kina var ju en stor grej. Visserligen var Ericsson där redan. 1890-talet. Men i alla fall om vi ska gå framifrån och bak så kan vi ju säga då så här att det var ju inga problem att komma in då på 80-talet och det här samarbetsavtalet man hade och det där som Kina nu hävdar med i och med affären att man bryter, på bryter mot det där och liksom. Det är faktiskt skrivet 82 va? Och nu ska vi tänka efter, var det väl inte försvarsminister där då, då som såg till, han som inte kom på att han skulle ha kontroll på telekominfrastrukturen utan han gav bort den till det Eriksson där. Han verkar ju ha ett gott öga till Sverige då. Och du menar, drar vi tillbaka lite till då, och så tänker vi så här, Men hade han något med Sverige att göra? Ja, man kan väl säga så här att han var den första kinesiska ambassadören. Han var för övrigt nästan först av alla kinesiska ambassadörer att vara någonstans. Då var han i Sverige också dessutom. Ja, efter Kina blev det kommunistiska Kina därefter stora språnget och det här. Så man kan säga att... Eh, ja, jag har en kompis med... Ingen, ja, men vad hette han My, Myrman? Eller... Vad heter han det? Så Gunnar och Alva Myr Okej, okay, Myrdal då. Men eh, ja, det är som sagt, det är inte sådär skitsvårt. Så vet vi så här då att när Palmepriset går till Black Lives Matter som är då liksom en... Ja, lite lätt Sorons-anknuten investerstyrd. grej. Ja, då är det väl vad det är faktiskt. Palmepriset i Black Lives Matter. Ja, och sätta ihop det här med Clinton och så vidare. Och för er som inte fattar det där så handlar det alltså om olika Lewinsky-affären med Bill Clinton. Det handlar om att sopa över att Investor börjar stoppa in sina kinesiska tentakler, alltså den djupa staten i Kina. Där då, ja, som sagt, 82 snackar vi om här borta alltså. Ja, vi tio år innan. Någon var först och någon har alltså styrt det här. Det är bara så. Ja, och dessutom så är det ju då så väldigt fint med Clinton och Investor. Och Ja, antingen så har de haft... Alltså en, det en bara tur otur och konstiga omständigheter. Eller också är det något helt annat. Det kan inte vara mitt emellan Det är inte ens nära. Och drar man bakåt till 31 och ser vem som reformerade det tyska banksystemet. Då kan man vara helt säker på vad det är för någonting. Så är det bara. Ja, det är som sagt Olof Palmes... Palmepris alltså till Black Lives Matter. Det är väl, ja, det är väl inte så mycket att vara stolt över kanske. Det är väl rätt tråkigt att vara svensk när man ser att det är sådär. Men vi vet ju i alla fall att ikonerna håller på att falla. Och som, som sagt, det här med Lewinsky var ju för att skylla över det här med finansieringen från kinesiska finansiella intressen i USA under Clinton och Clinton administrationen där då, då. Då fick man ha lite sexäventyr i medierna istället, så glömde alla bort att prata om det där. Men det är ju som sagt, det kommer upp mer nu och det är inte så mycket mer att säga faktiskt. Det är dags för det svenska rättssystemet och där har vi de här, återigen, vi har de här fonderna. Och så att säga hur man finansierar olika saker. De här olika NGO-grupper och sånt till exempel. Hur ser egentligen förhållandet ut för ett bolag för att ge pengar till fonder? Och hur ser relationen mellan Investor och Knut-Alice fond ut? Är fonden skattepliktig? Vilka så att säga, skatterättsliga förhållanden gäller för löner och så vidare. Är det rimligt att lönekostnaden är så stor i förhållande till vad, så att säga, de tillgängliga beloppen är? Kan det finnas en tanke här? Vad kommer det härifrån, här ifrån? Den här planeringen? Vem har kommit på de här sakerna? Och Varför? Och så vidare. Är det så att de här stiftelser och sånt här och fonder de, de har haft ett grundkapital som man har förvaltat på ett bra sätt och sen har de inte fått några mer pengar eller så att de har fått mer pengar och de här pengarna kanske är som liksom, hur ser förhållandet ut där egentligen? Finns det möjligheter att kringgå det på något vis? Kan skatteparadis vara en del i det där till exempel? Räntesnurror blanda in. Kanske? Eller? Ja, fundera lite på det. Det finns en hel del aspekter där som jag inte tror alla har tänkt på, faktiskt. Och naturligtvis, det behöver ju inte, behöver ju inte vara kärnfysiker här för att haja att när Stockholm blir värd för ett internationellt, ja, fintäck, alltså Financial Technology Center då alltså. Och här ska då centralbanken och det här är ju de här nordiska som är räknat upp. Då det är Norge, Danmark, Sverige och Island. Då ett nordiskt mästerskap, är det normalt sett. Finland brukar vara med också. Men jag tror att republiken Finland kommer att ställa sig lite på sidan i det där. Verkar det som. Och det är ju faktiskt så att det ligger närmare Ryssland. Så är det. Och ja, det är ju helt upp till Finland att bestämma det själva. Var, var de vill gå eller vilken väg de vill gå. Och eh, ja, man kan ju tycka att det här verkar vara ett sätt att försöka rädda den djupa staten. Det kan det inte möjligtvis vara. Det är för sent och för lite. Och eh, som sagt, det är möjligt att eh, det här är någonting annat också. Som sagt, det kan bli tal om bank holidays och det kan vara dags för någon form av systemövergripande förändring kommer till. Det ska vi inte heller utesluta i det här. Sverige är ju som sagt inte den breda opinionen utan vi är en liten spets. En vass jävel. Very sharp. Helt enkelt. Och vi måste ju så att säga därför göra precis det vi gör och det ni gör i det här. Det är vår roll i den här och det går liksom inte att säga så mycket mer i den. I så motto Vi konstaterar att Kina tycker att det här med ja, utfärdade pass då i Hongkong är väl sådär. Och som sagt, Boris Johnson vet hur man spelar för att vinna. Och det gör Xi Jinping också. Och ingen av dem är medvetna om vilken roll den andra spelar. På temat helt jävla asdumt i huvudet. så Eller för att styrka den tesen då att det här är ett opinionsbildningstunt. Så kan man säga så här att den här Peter Strock då, som hade ihop det med den här Lisa Page. Ja, hans fru då, hon... Ja, blir då... <laughs> verkställande direktör för SEC i USA. Alltså Security Exchange Committee. Alltså den finansiella övervakningen. Ja... <laughs> Det var den moraliskt mest kvalificerade människan. Det finns ingen risk att hon de är hemlysten. det är liksom i sitt som balans så att det kan ställa till en massa skit där nu då. Eller vad? men alla fattar att det där är ju... Ja, det är ett stund för att få opinionerna att komma i rätt riktning. Och det där är inte Joe Biden som har bestämt det där eller tror att man ska ha, så att säga, alla tycker det är skitbra eller något sånt där. Äntligen kommer djupa staten att bli skitstarka. Nej, det kommer inte att hända liksom. När det gäller lill så gläfser han på här men i ganska så att säga. Med, vad heter det? Strakat, strakat, röst va? Är så? Ah, ja, men det är i alla fall det är lite mer gällpipa på honom nu. Och det beror på att det är pianotråd utbytt istället. Stacklet är borta alltså. Han har sluppit stacklet. Så det är pianotråd här istället. Så han... Ja, jag vet inte vad jag ska säga egentligen. Han, det är ju inte någon, så att säga, bra reklampelare för landet. Det är det ju inte. Och det är ju inte heller meningen att han ska vara det. Det är liksom ingenting att säga egentligen. Och han, han har då kommit in på temat... Vaccin-nationalism! <laughs> alltså, mm. <laughs> Okej, alltså. Jaha. <laughs> Snart kommer det rasistisk vaccinism. <laughs> ja, men det, det, är så, det är på den nivån nu. Och, eh, Ja. Det är en populistfälla det här med vac vaccin <laughs> säger Carl Bildt. Ja, jag vet inte. Det är väl... Eh, ja. Som sagt, vad man ska tänka på. Han är alltså ställis på European Council of Foreign Relations, CFR alltså. Ja, jag vet inte. Han är väl inte så där så, vi är inte så mycket mer kvar att prata om honom om faktiskt. Vi kan väl nästan hoppas på att han får säga, åka på några trevliga utlandssemestrar eller resor sådär och säga vad han har att säga till de som vill höra och så att de, alltså så här, ger dem premier för det, de uttrycken som han ger då på det sätt som de finner lämpliga. Det kan ju vara bra på så vis. Och eh, här hemma i Sverige så kan vi säga att vi går väl hem då lite grann i det här i så mått då att nu har vi varit runt hela jorden från Kina till USA och så vidare. Så kommer vi hem igen och så kan vi säga så här bara för att sätta liksom pricken över it då, Så... Investor-i, alltså det där lilla som står för information i alla andra sammanhang, så kommer här en information att då har bankerna stulit, det här är Svenska Dagbladet alltså, ja, stulit hans idé värd det där med, med bank-id alltså, det är en exakt kopia. Och det är ju väldigt förvånande alltså, ingen har hört talas om Håkan lands och sådär och en massa sådana grejer. Och det är ju här hemma alltså. Och man kan säga så här att om vi sammanfattar det här då i en mening så kan vi säga så här. Det är väl inte möjligtvis på så sätt att man har satt i system globalt att stjäla materialrättsliga tillgångar genom att man kontrollerar informationsflödena. Hashtag den svenska modellen. Kan det vara så? Så kan det vara. Det, eller rättare sagt, det ska inte helt uteslutas att det kan vara på så vis. Det vill säga som vi har sagt att man skäl i USA, från USA till kineserna. Och man skäl i Kina, från Kina till amerikanerna. Som en liten ekorre som springer med information. Men nu, nu är det torsk. Och ja, med det så ska vi tacka för era insatser och eh, ja, att ni följer kanalen och att ni ber vänner prenumerera och att ni skänker gåvor och bidrag på Swish och Patreon och att ni fördjupar er på karlnorberg.se. Och återigen, det här med telegram är jättebra för uppdateringarna, verkligen. Och eh, ja, med det får vi väl önska härskapet en trevlig helg så kör vi om det behövs. Okej. Okay. 接不了了。